Så, och då är det bara att köra igång. Tack så mycket. Vi har ett uppdrag att skapa intresse och förtroende för Sverige utomlands. Och vi följer och analyserar bilden av Sverige genom att följa mediebilden av Sverige i media och sociala medier. Men också genom att följa uppfattningen om Sverige hos olika målgrupper i utlandet. Och så kommunicerar vi med människor runt om i världen och det gör vi via Sveriges officiella kanaler. Tre webbplatser, ett tiotal sociala medieplattformar på arabiska, ryska och engelska. Vi har en räckvidd på 92 miljoner och 3,3 miljoner följare så vi når ut. Men blir också nådda och för drygt 2 år sedan så upptäckte vi att vi blev taggade och fick omnämningar på sociala medier i våra kanaler. I det som skulle växa och bli den största informationspåverkanskampanjen som Sverige har drabbats av. Den 3 januari 2022 så fick vi en fråga på vårt arabiskspråkiga Twitterkonto. Sverige, varför kidnappar ni muslimska barn? Och spridningen, den var blixtsnabb. Ja, och som vi har hört här tidigare också från Linda Korsvall så såg vi precis det här att spridningen här var jättesnabb. Vi har samlat det vi har kunnat se som handlar om den här kampanjen och försökt få ut alla de budskap och narrativ och inlägg som vi har kunnat hitta här. Och när vi började med det här så kunde vi se att den första toppen kom den 20 januari 2022. Och då sprids just ett antal hashtags och en som handlar just om att Sverige kidnappar muslimska barn. Den största toppen, när det här blev som mest intensivt, det var den 4 februari. Och precis som vi hörde så var det som verkligen drev det här engagemanget att innehållet var mycket känslomässigt engagerande. Det var rörligt innehåll vilket också premierades av algoritmerna. Vi kunde också se att det var ganska få konton som la ut originalinnehåll men väldigt många konton som spred. Och det här var för oss en indikation på att det här kunde vara någon typ av informationspåverkan. Redan då i början av februari så kommunicerade Myndigheten för psykologiskt försvar att det här faktiskt rörde sig om en informationspåverkan från främmande makt. Eller från utlandet. Det här är en bild av Sverige, men det finns väldigt många. Vi följer flödena i media och social media och det man ser här det är en samling av de händelser och berättelser som har varit de största de senaste åren. Varje enskilt streck som man ser här är ungefär 100 000 inlägg. Så det här är antal inlägg per dag. Det vi kan se här är att Sverige har på ett sätt omnämnts i nya sammanhang. Händelser som kopplar till Rysslands fullskaliga invasion av Ukraina, de har också kopplat samman med Sverige på olika sätt. Sveriges NATO-ansökan har varit en av de saker som man har pratat mest om internationellt. Vi kan också se att koranbränningar, det är där vi får den mest intensiva och explosiva spridningen. Men det är också helt andra händelser som handlar om kultur och idrott som skapar mycket uppmärksamhet internationellt. Vi ska fördjupa oss i några av de här händelserna. Om man börjar här med koranbränningar som vi har haft ett flertal under den här perioden de senaste åren så kan vi se att det fanns väldigt många budskap kopplat till det här. En del var en helt legitim del av en demokratisk dialog men annat handlade om att det här var sanktionerat av den svenska regeringen. Det var ett tydligt budskap. Mycket av det här innehållet bidrog till ett narrativ om att Sverige är islamofobiskt. Samma narrativ som vi kunde se i samband med LVU-kampanjen. Till skillnad från LVU-kampanjen så är det här inte enskilda aktörer som sprider det här. Utan det är väldigt många som har engagerat sig i det här och väldigt många som är upprörda. Vi har gjort en undersökning kring vilken påverkan det här har fått på Sverigebilden. Här har vi frågat respondenter i 9 länder. 9000 personer har vi frågat här. Och det vi kan se är att 1 av 3 av de här respondenterna har hört talas om koranbränningar i Sverige. 1 av 5 av de här respondenterna har hört talas om kidnappning av barn i Sverige. Det har alltså fått en enorm spridning, de här typen av budskap som vi har sett. Det vi kan se är att av de som har hört talas om någon av de här 2 företeelserna så är det ungefär 25% som uppger att de har fått en försämrad bild av Sverige. Och det man anger som anledning är kritik då mot att Sverige inte behandlar muslimer och islam på ett likvärdigt sätt.
Det vi vet att de som har interagerat med Sverige på olika sätt, om man har varit här som turist eller man har besökt Sverige som studerat i Sverige, köpt en svensk produkt eller har en vän i Sverige, så är man mer positivt inställd och mindre benägen att bli påverkad av de här bilderna. Den händelse som kontinuerligt har varit någonting som vi har noterat under åren här har varit processen mot ett svenskt NATO-medlemskap. Här kan vi se att det är väldigt många olika typer av bilder. Inledningsvis handlade det väldigt mycket om en bild av att Sverige överger alliansfrihet och att Sverige överger neutralitet. Här kan vi se att det fanns flera olika budskap kopplat till det här. Det ena att det handlar om att det är en konsekvens helt enkelt av Rysslands fullskaliga invasion av Ukraina. Men på andra håll framträder helt andra bilder. Att Sverige inte kan ta självständiga säkerhetspolitiska beslut utan är i händerna på USA är en vanlig bild. Den senaste tiden har det blivit än mer tydligt att det finns två motsatta bilder av det här kopplat till Sverige. Den ena att Sveriges anslutning gör Europa säkrare och den andra det precis motsatta. Att Sveriges anslutning gör Europa mindre säkert. När det gäller påverkan på Sverigebilden kan vi följa det här genom indikatorn bidrag till fred och säkerhet i Nation Brands Index. Nation Brands Index är en studie som mäter styrkan i 60 länders varumärken. Här kan vi se att Sverige rankar på plats 3 av 60 länder, en väldigt stark position. Den här har Sverige haft länge. Men här finns det väldigt olika bilder. Vi ser att Sveriges position i Ryssland när det gäller just det här har förminskat eller har försämrats de senaste åren. Från att Sverige rankade på plats 6 till att vi rankade på plats 46 och nu senast på plats 21. Vi kan se att de här typerna av bilder också förekommer i Kina, Saudi. Där rankar Sverige väldigt lågt när det gäller bidrag till fred och säkerhet. Men i flera västländer så har vi en väldigt hög ranking när det gäller det här. I Storbritannien, USA, Italien, Polen så rankar vi på plats 2 eller 3. Det som vi kanske får mest frågor om handlar om gängkriminalitet och på vilket sätt det påverkar bilden av Sverige utlandet. Kriminalitet är en del av berättelsen om alla länder. Det är något som följer en traditionell nyhetslogik. Det vi kan se är att Sverige och gängkriminalitet är ett stort samtalsämne i Norden, i medier och i sociala medier. Det förekommer i länder längre bort, men är relativt ovanligt. Det förekommer också bland vissa alternativa grupper i sociala medier. I Norden så finns det ett antal etablerade narrativ som kopplar till Sverige och kriminalitet och migration. På norska kallas det svenska tillståndet och på finska kallas det den svenska vägen. Det här är narrativ som vi har sett under en tid och det innehåller budskap om Sveriges migrationspolicy och integrationspolicy. För att följa Sverigebilden inom det här området kan man titta på Global Soft Power Index. Det är en studie som mäter styrkan i 192 varumärken runt om i världen. Och när det gäller just indikatorn som kopplar till uppfattningen om Sverige som tryggt och säkert land så ser vi att i Norden så har det skett en ganska drastisk försämring kopplat till den här indikatorn. Men det finns ju också såklart otroligt många positiva bilder. När Sverige vann Eurovision förra året så var det en enorm spridning väldigt snabbt. Över 100 000 inlägg publicerades kring det här på en timme. Det finns en väldig kraft i kultur som bärare av berättelser om ett land. Många associerar fortfarande Sverige till ABBA eller till Avicii. I Ryssland är det en av de främsta associationerna när vi frågar öppet Karlsson på taket. Tittar vi på hur Sverige uppfattas inom kulturområdet så är vi inte särskilt starka inom traditionell kultur, inom kulturarv. Men vi är väldigt starka inom det som är samtida kultur. Här finns det någonting som är väldigt attraktivt med Sverige. I Global Soft Power Index som jag nämnde så rankar vi också på plats 4 av 192 länder när det gäller tilltalande livsstil. Och det här är någonting som vi vet driver intresset av att studera i Sverige, av att jobba i Sverige, av att göra investeringar och att komma och besöka Sverige. Så det är viktigt för Sveriges attraktionskraft. Något som alltid skapar mycket uppmärksamhet är Sverige kopplat till idrott. Det här är från fotbolls-VM i somras där Sverige hade stora framgångar.
Här ser vi att det här får enorma spridningar väldigt snabbt. Det kanske inte är någonting som alltid stannar kvar i folks minne, men det är någonting som höjer kännedomen om vårt land. Och är det någonting som vi vet att vi behöver göra så är det att höja kännedomen om vårt land. Den bild som vi ser framför oss här, den visar relationen mellan kännedom och anseende. Och det som är väldigt tydligt är att Sveriges anseende är i många fall mycket högre än när vi ber respondenterna ranka hur mycket de känner till Sverige. Man känner inte till Sverige särskilt mycket, men man har ändå en idé om vad vi är för någonting. Sverigebilden är viktig. Det skapar förutsättningar för att attrahera handel, att attrahera talang och investeringar och turism till Sverige. Men för oss har det blivit väldigt tydligt de senaste året att det faktiskt också är en säkerhetsfråga. Det här kanske är en av de starkaste bilderna från förra året. Vi ser två supportrar som tar av sig sina Sverigetröjor på arenan i Bryssel efter att de har fått höra om att det skett ett dåd i stan. Där vet vi att två svenskar dödades bara för att de var svenskar. Många aktörer är viktiga för Sverigefrämjandet i utlandet. Vi har politiken, vi har andra organisationer som är ute och främjar Sverige internationellt. Vi har många som träffar människor där ute, inte minst näringslivet. Och vi vet att har man på något sätt interagerat med Sverige så har man större motståndskraft mot sådana här bilder. Det vi kan göra är att ha en tydlig berättelse om Sverige och berätta om vad Sverige är och står för. Det ska Lena berätta lite mer om det. Ja, det finns en kraft i berättelsen om Sverige och det finns en kraft i den breda berättelsen om Sverige som också ökar kännedomen om landet. För att nå ut så måste man vara väldigt förankrad i sitt budskap och vi jobbar utifrån en strategi om vad vi vill prata om. Parallellt som vi får hantera människors reaktioner naturligtvis. Men det här är viktigt att utgå ifrån det du vill prata om. Och för vår del kan det vara till exempel att berätta om innovationer, svenska innovationer som människor använder i sin vardag men som de inte vet är svenska. Det kan vara samhällslösningar, jämlikhet, kultur, hållbar design och om hur det är att leva och bo i Sverige. För det finns väldigt många berättelser att förmedla i den breda kommunikationen som väcker det här intresset och förtroendet. Så vi kan nå ut, men för att verkligen nå igenom och nå fram så måste man lära känna sina målgrupper. Och det här är ju naturligtvis superviktigt när man jobbar med all kommunikation och vi som jobbar med internationell kommunikation mot internationella målgrupper måste ju ha en särskild kunskap om vad som händer hos våra följare. Vad händer i deras vardag? Vad upptar dem? Vad är relevant för dem? Vad är kontexten där de är? För att också kunna skapa en tonalitet som är viktig i berättandet. Och sen är det avgörande att visa att man faktiskt är intresserad på riktigt utav följarna. Interagera med följarna. Sociala medier är relationsbyggande. Det finns en människa på andra sidan skärmen som undrar någonting, som reagerar på någonting, som frågar om någonting. Och den här personen kan vi ju nå i kanalerna. Vi svarar på nyfikna frågor och för den delen på en hel del arga också. De får ligga kvar. Vi vill främja ett öppet samtal så länge de inte strider mot det vi kallar för community standards som tydligt anges på plattformen och i kanalen. Man kan inte ropa inifrån ut för då riskerar man att bli helt ointressant och bara vara en sändare. Men det finns också väldigt stora möjligheter med att vara närvarande i kommentarsfälten. Här kan vi nämligen samla väldigt mycket information och se till att vi får fram verifierad information. Vi samlar in de här frågorna. Vi hörde tidigare Socialstyrelsen berätta om det här, Linda Korsvall. Vi samlade alltså in under den här påverkanskampanjen de frågor som dök upp i våra kommentarsfält. Och sen i samverkan med andra myndigheter som då tar vi fram svar, eller de andra myndigheterna tar fram svar på de här frågorna som de då kan informera om på sin webb. Och i fallet med LVU om händertagande av barn så var det Socialstyrelsen då som var samarbetspartner. Och när det gäller koranbränningarna och frågor om demonstrationsrätt
och demonstrationsfrihet i Sverige så har vi samarbetat med polisen. Centralt här är att det finns, den här informationen finns på följarnas språk. Det är viktigt och avgörande. Och då kan vi alltså i våra kanaler sen länka till de här. Det finns också någonting som också är viktigt så där ges en möjlighet med kommentarsfältet. Det är det här att ligga lite steget före, att lyssna in. Vad är det som bubblar här egentligen? Vad är det som händer? Genom att lyssna, men också genom omvärldsbevakning, genom kunskap om målgrupperna och om regionerna, så kan vi ligga steget före. Och då jobbar vi med det som vi vet och tror kommer att komma upp som frågor. Vanliga frågor så vi är förberedda. Så vi har svar på de här frågorna innan vi går ut och publicerar. Och det gör att vi kan vara väldigt snabba när de väl dyker upp. Och då kan vi interagera med en gång. Så FAQ är jätteviktigt och det gör vi även när det inte är svåra frågor. När vi ser att ja, men här kommer de att vilja veta mer. Och det vill man ju ofta göra om det är någonting som är intressant. Dessutom underlättar det arbetet för det är resurskrävande och i synnerhet när det blir stora flöden. Slutligen förstås, det handlar om innehållet. Skapa en känsla av wow. Formatet ska vara anpassat till plattformarna. Video gillas av algoritmer så de pushar gärna upp video som vi producerar i flödet hos fler än de som följer oss. Och därmed kan vi nå ut till nya följare som vi kan få, men framförallt till fler. De här inläggen ni ser här är inlägg om samer, men också där vi länkar till en artikel som vi har på webben. Det handlar om trafiklösningar i Sverige som räddar liv. Och slutligen där också att ingenting kan hejda en svensk, inte ens en gigantisk snöhög, från att återvinna. Så håll fast i det du vill prata om. Skapa ett innehåll och ett tilltal som engagerar. För det är den breda berättelsen som ökar kännedom som också kan bidra till att skapa motståndskraft. Stort tack Lena, stort tack Sofia. Ni tar ju jättebra ansvar för tiden. Det är mig det faller på hela tiden för att jag vill ställa så mycket frågor. Jag snappar upp en fråga från chatten direkt. Från Freddy. Han undrar om det finns faktagranskare i arabvärlden, liksom Snopes och Källkritikbyrån och liknande. Eller är ni helt själva i att förmedla bilderna av Sverige på de platserna i världen? Liksom? Nej, det är vi ju inte. Jag kan inte uttala mig hur de förmedlar det eller faktagranskar det där. Men som Sofia var inne på tidigare är ju så att bilden av Sverige förmedlas egentligen av alla som på något vis har någon internationell kontakt. Det kan vara du när du är ute och reser. Det kan vara svenska företag. Det kan vara att man har släkt och vänner här eller det här som turist. Så där får man ju också. Där förmedlas ju också de här berättelserna. Och sen har vi ett särskilt uppdrag då på Svenska institutet för det här. Om man tänker på det arbete som ni gör då, hur säkerställer ni att det ni berättar är sant och transparent? Vi är jättenoga med naturligtvis verifierad information, att vi länkar ofta till, ja men vill du veta mer så läs här och då ska det vara officiella källor. Vi jobbar ju, kan man säga, redaktionellt med att ta fram våra inlägg och vi kollar och vi dubbelkollar hela tiden. Och vi är väldigt transparenta i det och berättar också varifrån vi får de här uppgifterna. Och går du in till exempel på sweden.se och tittar så ligger det länkar där också och källhänvisningar. Så att det är vi supernoga med. Hittade ytterligare en intressant fråga i chatten och det var ju Linköpings stadsbibliotek som skriver att det är mycket fokus på Ryssland och arabvärlden i den här presentationen. Så, men Kina då? Ja, nej, men det vi kan säga är att Kina har vi ganska svårt för det första att analysera. Det är ju ett väldigt slutet medielandskap och sociala medielandskap för det första. Vi kommer vilja titta mycket mer på Kina. Idag har vi ganska, inte särskilt bra faktiskt, möjligheter att göra det. Men det borde vi verkligen titta på mer. I er årsrapport, Bilden av Sverige utomlands 2023, så skriver ni som en av fem huvudslutsatser att det finns aktörer då som medvetet vill skada bilden av Sverige. Lite det ni har pratat om idag. Går det att säga någonting mer konkret om vilka de här aktörerna är?
Jag tänker det vi har pratat idag om när det gäller LVU-kampanjen till exempel, då kan vi verkligen hänvisa till den rapport som Magnus Ranstorp och Linda Alerup har tagit fram. Där kan man ju verkligen följa, precis som du var inne på, vilka aktörer det har varit både i Sverige och i utlandet. Svenska institutets uppdrag är inte att gå så långt ner till att följa aktörerna och fundera kring vad deras agenda är att sprida viss information. Utan det vi gör är att följa bilderna på en mer övergripande nivå. Och där kan det ju finnas både så att säga helt legitim diskussion, men där kan det också förekomma information som kommer från någon som passar på olika sätt att sprida felaktiga eller falska bilder av Sverige. Man får ju också bilden av att så här, de här konfliktpunkterna som används i desinformation och otillbörlig informationspåverkan, det är ju saker som ofta har hänt i verkligheten. Koranbränningarna är ju ett exempel. Vad tror ni om framtiden? Vilka konfliktpunkter finns det i det svenska samhället som man kan använda för att försämra bilden av Sverige? Det är klart att det finns en rad sårbarheter i det svenska samhället som man behöver analysera. Men det som är väldigt tydligt skulle jag säga för oss just nu, det är att väldigt mycket handlar om Israel-Hamas. Det är en jättetydlig konfliktpunkt internationellt, men som även finns i Sverige. Och här ser vi att Sverige på olika sätt vävs in även i det. En av våra toppar förra året handlade om en film som påstods visa en bunker som Hamas hade, men som egentligen var en film från en bunker i Sverige. Det debankades ganska effektivt, men där ser vi att det skapade väldigt mycket engagemang kring det. Och då kopplar Sverige in i det utan att egentligen så att säga ha med den konflikten att göra. Vet jag en sista fråga här då. Det här anseendet av Sverige eller bilden av Sverige och vilka liksom konsekvenser det får. Ni visade de här svenska fotbollssupportrarna och så där. Finns det fler sådana här exempel på där man tydligt kan koppla liksom hur bilden av Sverige leder till faktiska händelser i verkligheten? Jag skulle säga att väldigt generellt så är bilden av Sverige väldigt stabil över tid. Det tror jag, om man läser våra andra årsrapporter, så kommer det vara den huvudsakliga slutsatsen de senaste 10 åren. Men när man går ner på enskilda länder till exempel och tittar på en enskild fråga, då kan man se att det skapar olika reaktioner. Det allra tydligaste och första, det skulle jag säga, är Norden, där man har varit lite mer liksom opinionsdriven så att säga. Man kan reagera på olika saker som händer i Sverige. Man har också mest kännedom om Sverige här. Mm. Så här bildar man sig en uppfattning av saker som faktiskt händer i Sverige. Det är ganska ovanligt att någonting som sker i Sverige eller en företeelse får en reaktion längre bort. Koranbränningarna är ett sådant exempel där vi också har sett det. Och när du sa Norden nu så måste jag nästan ställa en fråga till. Hur skiljer sig Sverigebilden från Norgebilden och Danmarksbilden och Finlandsbilden? Liksom? Sverige står ut kan man säga genom att vi är mer känt än våra nordiska grannar runt om i världen. Så många tittar på oss och är lite avundsjuka när vi är ute på konferenser och träffar våra nordiska motsvarigheter. Men på det sättet är ju Sverige är mer i fokus både när det gäller de positiva och de negativa bitarna just nu. Så det är någonting som jag tror att de både avundas och är glada att slippa vissa delar också. Stort tack Sofia och stort tack Lena. Speciellt stort tack för tipsen här till andra verksamheter som du avslutade din dragning med. Först och främst.